Og Ross skal være her på Jakob Lundsberg. Og så at Ross! 8-0 til Wolfringer! Og flukt der fra Saksasmars! Oros! Stojanov! Malumar Feijan! Vi bollen här. Gå inlägg här och så nu rastar Jonas. Som jämnar 4-1. Alltså fyra mot tre, men så är Oros Stojanov pula flyger och han skorrar! Han skorrar till 3-2! Backan Malle. Jauna!
så är det Gondor som rullar för Oras. Oras skorar och ett hattrick. Oj, vad det gör det där. Gammal,